the en ting som betyder mer för mig än äppelträd och det är ju ljuden av byar. Så då blev det ju rätt och slett en låt. Av och till lurar jag på hur det är att vara en and. Men det är vanskeligt att det är vanskeligt att få kontakt. Folkens. Du parler français? Ah oui. Egentligen är jag livrädd för det här, men det var inte de. Okej. Okay. Okej. Okay.